lördag med fotboll och trav och Peter Eng. God dag, god dag. Tipslördag, det första programmet för säsongen. Ja, god middag och mycket välkomna till denna, som det sades, tidiga julklapp. Vi börjar alltså redan nu och håller på fram till 6:30 i eftermiddag. God middag och ännu en gång mycket välkomna till Tipslördag där vi ägnar oss åt engelsk fotboll idag igen, ett toppmöte i division 1. Dessutom ju vinnare från Jägersro och vi får väl alldeles strax höra och se vad hästinfluensan ställer till med när det gäller dagens V75. Ni kan förvänta er bland annat detta under eftermiddagen. Det allra första målet för 30 år sedan. Möt honom här i Tipslördag. Säger du det, mycket välkomna. Vilken entré alltså. Och tänka att Peter han krängde på sig med Lucia-kronan. Fast jag är lite besviken över att ni röstade fram Peter till Lucia. Jag trodde att kronan var vit för mig. Ja, egentligen var den ju det, men du vet han krävde att få den på sig en sån här. Du Jessica, det är mycket som ska hinnas med en sån här dag.